ska vi försöka göra ett litet experiment. Vi ska försöka bestämma pi med tändstickor. Så det här experimentet går ut på är att man på ett papper eller på ett bord ritar ut linjer som avståndet mellan dem är två tändstickor. Och sen kastar man tändstickor på det här bordet och sen räknar man alla tändstickor som korsar en linje eller ligger ovanpå en linje. Och sen dividerar man då alla tändstickor man hade med de tändstickor som korsar en linje och man borde få ungefärligt pi. Och vi använder nu 1829 tändstickor. Hur kan det då komma sig att vi får ut pi när vi kastar tändstickor på ett bord och räknar hur många som korsar en linje? Jo, det har med cirkeln att göra. Tändstickorna kan positionera sig på olika sätt, de kan ha olika vinklar. Och det krävs en viss vinkel för att de ska korsa den här linjen, och kan ju inte vara parallella med den heller. Och det är orsaken till att vi får ut pi. För pi, som ni vet, finns ju i många former som har med cirklar att göra. Är det sannolikhet eller är det vi som är dåliga?